Maja gillar inte det här. Hon kommer att döda mig. Därför har jag lindat in henne så här. Så hon inte ska klösa mig. Fast jag kan inte ha den sen. Oj, så. Så vi ska nog... Så. Ja. Åh jävlar. Jag tänkte den skulle bli blöt. Ja, nu kommer hon att klösa mig. Åh, vad skönt. Jo. Ja, nu kan du skrika som du skriker i bilden. Ja. Så. Så. Och. Så, Filma. In. Oj. Där. Ja. Ja, här. Ja, så. Så. Där. Oj. Oj. Vad skönt, va? Jo, hon skulle ha hakat fast sig i mig. Alltså hon skulle inte ha gjort det för jag var dum.